likt Fredde Solsidan susar man fram, men idag ska vi inte jaga rätt på några gamla bajsblöjor, utan idag ska vi snacka om utvecklingen på elfordonen som ni vet går ruskigt snabbt framåt. Det verkar bara vara fantasin som sätter stopp för gränserna. Men hastigheterna höjs och det här skapar ju såklart problem när de även beklassar dessa motorfordon i olika klasser beroende på vad man framför. Ja, jag har inte ännu träffat på det i tjänsten här, men jag har sett det betydligt oftare nu sista tiden privat. Och med det här vill jag egentligen informera och belysa om att det här kan bli ett problem. Just att man köper då saker för flera tusentals kronor där man är i tron att det är en cykel. Och sen när vi stoppar så visar det sig att det egentligen är en moped eller en motorcykel. Och följden är då att den är inte registrerad, kanske inte trafikförsäkrad, att man inte har rätt behörighet för det eller har tagit en öl i samband med det och det blir misstanke om rattfylleri. Man har en lag som heter lagen om vägtrafikdefinitioner och där har riksdag och regering bestämt vad olika fordon klassas som. Om man har då ett fordon framför sig så får man egentligen med hjälp av ett flödesschema frågor, ställa frågor och upptäcka vad det är för typ av fordon. Och tror man då att man har köpt en, till exempel en cykel fast den är eldriven då, att man inte ens trampar och det visas egentligen att det är en motorcykel, så är det ju stora problem. Du kommer inte att kunna använda den ute på vägen. Och jag ser på sidorna som säljer de här, och det är upp mot 10-12 000 kronor som den här fordonen kostar, så står det där i texten att det här är i lagens mening en cykel. Och då kan jag bara i specifikationerna se rakt av att det är ju inte en cykel, det är ju mopedklass 1 eller mopedklass 2. Och då kommer det en massa regler om blinkers, bromsar, olika saker, och på grund av att man har för mycket effekt. Men de som säljer de här, då har inte de någon koll alls? Jag tror att de väljer att se det så som det passar dem att få sälja fordon. De har säkert inte den här kunskapen. De har kanske inte jurister eller någon polis som de har pratat med som kanske kan förklara. Så någon form av återförsäljare säger att det här är lugnt, det här kan du sälja, det är en cykel. Och sen när vi tittar återigen på specifikationerna, så rakt av på pappret, så är det ju inte en cykel. Jag har hört någonting om gränsen på 25 km i timmen. Vad är det som gäller där? Precis. Man har ju egentligen tre olika saker som en cykel kan vara, förutom en vanlig cykel som vi tänker det, som har funnits i hundratals år. Det är att de drivs av el, och då pratar man om bland annat 250 watt i effekt på motorn, att den bara får hjälpa till 25 km i timmen. Sen finns det andra versioner av det. Vi har ju fordon som är avsedda att användas av funktionshindrade. De här, ja, men som äldre personer köper, någon form av elskoter, fyrhjuling och det. Där är begränsningen inte satt i någon form av effekt eller så, utan där är hastigheten som styr det. Det som förvånar mig mest är att det här är klassat som en cykel. Och det är det faktiskt, för att den är självbalanserande. Vi har airboards, vi har segways, och de har också lagens mening en cykel, även om de har mer än 250 watt. Där har man just som kravet att den är självbalanserande. Men om man bygger ett själv då, till exempel, jag har ju killar jag filmar som har byggt om gräsklippare, satt in elmotor, de har byggt om permobiler, och går de under samma kriterier? Det stämmer, utan är de ute på vägen så ska de granskas enligt den här definitionen, den här lagen jag pratar om. Och då är det återigen, vad är avsedd användning av dem, vad är effekten, vad är hastigheten och så vidare. Så även om man tror att man har byggt ett fordon, så kan det vara ett helt annat. Och Alexander från Timrå blev stoppad av polisen med ett av sina hemmabyggen, men den gången gick det bra. Nej, de undrar vad jag håller på med och vad jag kör runt med och sånt här. Fick jag ju berätta allt, hur det fungerar och sånt här, så var ju nästan imponerad över. Så jag klarade mig från böter och sånt här, så det var ju bra. Ja, han har även en gräsklippare som drivs på el. Han är ju bra, jag sa om jag kanske kan klippa en 5 km med utan batteribrist. Han lätt styr och rolig att köra, så att jag klipper väl åt ett par stycken i här i området. Men det var ju något fordon här också som du berättade som har begränsningar som man kanske kan misstolka. Det stämmer. Den jag tänker på, den hemsidan som jag har sett på, där visar man ju att den har bara 1 kW i effekt, alltså 1000 watt. Och då kan det vara okej i vissa fall. Men det är så att man har två mode på den. Ena som gör att den går 20-25 och ena så att den går upp mot 50. Och då kan man ju tycka så att man, om man väljer att ha den aktiverad så man bara kör 20-25, att då helt plötsligt så uppfyller den det här just jag pratade om. Men så enkelt är det inte. Man kan inte ha ett fordon där man med hjälp av en knapp bestämmer vad det är för fordon. Ena trycket så är det en cykel, andra trycket är en MC eller en mopedklass 1. Så att det är lite förenklat, och det kan man även se på den hemsidan att det är de möjligheterna till inställningar. Så
Så trots att man kör 25 så kommer ni ändå sätta dit dem för det högsta man kan köra? Ja, det blir ju någon form av det. Det är ju vad fordonet där och då betraktas som. Är det bara en knapptryckning, då är den inte spärrad på rätt sätt. Eller jo, rätt sätt enligt tillverkare, men inte enligt lagstiftaren. Men om man kopplar om den själv då, så att man inte kan trycka upp den i högre hastighet? Ja, det är också en hypotetisk fråga. Utan blir det så att vi har sett den här framför oss i 40-50 och sen när vi ska provköra den så går den 20-25, då blir det någon form av beslag skulle jag säga för att styrka det här. Och då får vi hålla på med någon tekniker och ta reda på hur det är. Om man är ute och kör då i trafiken och inte har koll att man bara får köra på inhägnad till exempel, eller gå över de här kriterierna, vad får man för påföljder då? Ja, de jag tänker på med stora däck och styra och sätt eller sitt som säljs här nu för drygt 10 000. Det är ju en moped i lagens mening, och är inte den registrerad så kan det vara fråga om att man har fört oregistrerat fordon. Det är böter på plats. Men har man inte heller AM-kort eller förebevis för moped så är det fråga om olovlig körning. Man till exempel inte har rätt hjälm. Kan bli böter för det, eller att man då efter krogen har tagit 2-3 öl och kör den här hem. Det kan bli fråga om rattfylleri också. Så det finns en massa olika regler eller lagar som man bryter i samband med det. Men vad ska man göra då som konsument för att verkligen ha stenkoll på det här så att man inte åker på några extremt onödiga utgifter? Mycket av det här står i forum. Börjar man googla på elfordon och det och även gå in på Transportstyrelsen så får man ganska bra svar på det här. Och lagen om vägtrafikdefinitioner som jag återigen säger, där står det vilka watt man ska ha och så vidare. Och uppfyller de inte, sticker de över de kraven, så är det en annat fordon än en cykel, och det är inte bara att köra hur som helst. Som jag har sagt tidigare, vi har inget självändamål att sätta dit folk. Syftet med det här är ju att folk ska få kännedom om det här och låta bli och inte köpa den här för 15 000 och sen upptäcka att jag har ju köpt en värdelös sak. Så att jag vill att man sätter sig in i det här och använder rätt saker ute på vägen.